Sedan järnvägen la ner på Gotland 1960 så är dagens destination troligen den sista av något så unikt som en järnväg nästan uteslutande ute på en ö. Idag ska vi nämligen åka spårvagn ute på Lidingö. Gåshaga brygga är förstås helt fel plats att börja en historisk resa kring Lidingöbanan på. Men den här platsen, och för att vara en hållplats på en spårvagn, så måste den ändå vara den vackraste, i alla fall i Stockholm. Står man här tillräckligt länge kan man också se Finlandsbåtarna som går till andra sidan Östersjön. Men historien kring Lidingöbanan börjar faktiskt på norra Lidingö. Och precis som Djursholmsbanan så börjar det faktiskt med att en entreprenör ville sälja villatomter. Dags att titta på lite kartor. 1905 startade Hjalmar Arvin Lidingö Trafik AB i syfte att skapa förbindelser till den villastaden hade börjat anlägga. Och 1907 rullade de första tågen från Islinge till Härsbyholm. Banan var elektrifierad redan från början, och eftersom villaförsäljningen gått så bra så byggde man dubbelspår. Däremot fanns det ingen bro till Stockholm. Första åren fanns bara en temporär färja, men 1909 började tågen rulla på en tågfärja till Ropsten. Senare samma år förlängdes även linjen ut till Kyrkviken. Ja, det är alltså den här platsen vid Kyrkviken som var slutstation för den norra Lidingöbanan. Än idag kan vi se gamla banvallen här bakom oss, som idag är promenadslinga. Och här till höger har vi naturligtvis den vackra Kyrkviken med massa vackra båtar. Och man får verkligen ge Lidingöbanan det att de kan stoltsera med väldigt vackra sluthållplatser. Det gamla stationshuset stod uppe på det som idag är skolgård. Revs sedan 15-20 år sedan ungefär. Och det är faktiskt inte helt självklart att den här platsen blev sluthållplats för norra Lidingöbanan. Det fanns nämligen planer på att förlänga Lidingöbanan upp över till Bogesundslandet och hela vägen ut till Vaxholm. De här planerna var minst sagt ambitiösa och de materialiserades aldrig. Men 1908 så kom faktiskt ytterligare en visionär in i bilden. Han hette Viktor Stråle och hade tidigare varit trafikchef för Roslagsbanan. Och han hade planer på att bygga inte bara en bro över till Ropsten, utan även anlägga det som skulle bli, i så fall skulle kommit att bli Stockholms första underjordiska järnväg. Tillsammans med Roslagsbanan, eller Stockholms Rimbo järnvägar, så lämnade Lidingöbanan och Viktor Stråle in en ansökan om att få bygga en underjordisk tunnel under hela Östermalm till en gemensam sluthållplats för både Djursholmsbanan och Lidingöbanan här vid Humlegården. Stockholm, de var lite skeptiska till det här, att ge förstäderna kommunikationer om de inte själva inkorporerades i staden. Så de avslog den här ansökan och det skulle dröja ytterligare 25 år innan Stockholm fick sin första underjordiska järnväg. Södra Lidingöbanan då? Jo, 1912 så öppnade en annan entreprenör, nämligen ingenjör Gustav Dahlén och AGA, en ny fabrik här i Skärsätra på Södra Lidingö för tillverkning av hans acetylenfyrar. 1912 kom nämligen att bli ett väldigt händelserikt år för honom och AGA. Man hade nämligen fått en beställning till den nybyggda Panamakanalen, leverans av fyrar, vilket kom att bli det internationella genombrottet för AGA-fyren. Men senare samma år exploderade också en gaspatron, vilket gjorde att Gustav förlorade synen på båda ögonen. Och bara veckor efter det blev han också tilldelad Nobels fysikpris. Prispengarna, de delar han ut bland sina anställda som en extra veckolön. När AGA-fabriken hade byggts så uppstod även behov av transporter för södra Lidingö. 2 år senare startade därför Gustav Dahlén Trafikaktiebolaget Stockholms södra Lidingön och invigde den enkelspåriga södra Lidingöbanan mellan Härserud och Parkvägen. Senare samma år även ut till Brevik. I och med krigsutbrottet 1914 behövdes tågfärjan på andra håll i landet och resenärer fick nu istället stiga av och ta den vanliga personfärjan.
1916 förlängdes Södra banan ut till dagens slutstation Gåshaga brygga, då med namnet Gåshaga nedre. Sedan 1922 var det linje 10 som trafikerade sträckan Ropsten-Hornstull, och det var sträckan ner till Humlegården som Lidingöbanan också ville trafikera. När Lidingöbron försenat invigdes 1925 kunde därför de första tågen börja rulla hela vägen in till Humlegården. Samtidigt tillkom en hållplats i Torsvik. Trots bron så drevs de här två linjerna fortfarande som skilda spårvägar fram till 1946. Redan under 30-talets depression började de ekonomiska svårigheterna för banan. Ett beslut att lägga ner banan under 40-talet blev däremot uppskjutet på grund av krigsutbrottet, även om Gåshaga nedre stängde 1945. –1967 så river SL upp spåren för spårvagnarna i Stockholm. Det betyder också att spåren försvann härifrån Ropsten in till stan. Det här gjorde man i samband med att Sverige bytte från höger till vänstertrafik givetvis. Det här betyder också att tunnelbanan kom samma år faktiskt hit till Ropsten. Och det innebär ju också nya möjligheter för Lidingö. Tanken var ju att tunnelbanan skulle gå hela vägen in till Lidingö centrum. Men så blev det aldrig. Istället blev tunnelbanans ankomst till Ropsten troligen dödsstöten, åtminstone för norra Lidingöbanan. Fyra år efter att tunnelbanan hade kommit till Ropsten lades nämligen hela norra Lidingöbanan ner. Beslutet hade tagits redan 1963. Nu hade dessutom en ny bro tillkommit för biltrafik och behovet av spårvägen hade minskat. Även om norra Lidingöbanan lade ner för nästan 50 år sedan så finns det faktiskt lämningar kvar för den sanna entusiasten. Dels har det ju gång- och cykelvägen över gamla Lidingöbron som är gamla norra banans banvall. Dels har det även kvar vändkuren vid brogrenen. Stationshuset vid hållplats Kottla på Södra banan stod tidigare vid station Kvarnen på norra banan. Och så här i Härsbyholm naturligtvis så har du kvar det gamla stationshuset som idag har blivit en sushi-restaurang. Man ser även banvallen här som löper bort, och längre bort på den här vägen har du även den gamla depån. Känner du till flera? Kommentera gärna den här videon. Men nu är det dags för lite sushi. Då kör vi då, så ser det smakar. Precis som på Hjalmar Arvins tid. Klassiker. På 80-talet kom SL och Lidingö överens om nya bostäder i utbyte mot en upprustning av Lidingöbanan. Gamla bron rustades upp och en ny hållplats i Torsvik gjorde att gamla hållplatserna Torsvik och Härserud kunde läggas ner. År 2000 ersattes hållplatserna Centralvägen och Parkvägen med en ny hållplats i Skärsätra, och 2001 återupptogs trafiken ända ut till Gåshaga brygga och anslöt därmed till skärgårdsbåtarna. 2013 till 2015 rustades linjen upp igen. En ny hållplats i Gåshaga ersatte den gamla hållplatserna Gåshaga och Talludden. Banan rustades för bredare tåg och vissa begränsade sträckor fick även dubbelspår för tätare trafik. Men framförallt så revs den gamla depån och en ny depå byggdes vid hållplats Aga. Agas fabriker och Gustav Dahlén är alltså vaggan för Södra Lidingöbanan. Och den här platsen, i och med tillskottet av depån som byggdes 2015, så är det här också sista kapitlet i historien om Lidingöbanan. Men den här platsen kan också komma att bli startskottet för framtidens Lidingöbana. Depån är nämligen dimensionerad så att den ska kunna inhysa även Spårväg Citys tåg. Det finns nämligen en plan att bygga samman Lidingöbanan med Spårväg City. Något försenade dock, men det är någonting jag tänkte diskutera mer om i filmen om Spårväg City. Så låt oss gå vidare. Lidingöbron ska vi till nu, för där ska det faktiskt börja hända saker. Gamla Lidingöbron har faktiskt stått här i nästan 100 år snart och betjänat både gående cyklister och Lidingöbanan. Men det här behöver gå i pension, för skicket på den här bron är så pass dåligt att den här bron behöver rivas.
Och det finns också beslut på att bygga en ny bro strax norr om den här. Och det ska också innebära att linjebanan då får dubbelspår. Ja, det som förbryllar mig mest när det gäller Lidingöbanan, det är att den är så pass älskad av Lidingöborna själva. Samtidigt så förbinder den ju faktiskt inte hit till Lidingö centrum. Det här gör att majoriteten av Lidingöborna faktiskt är beroende av buss eller bil istället för att ta sig in till stan. Det är faktiskt 1 kilometer här från centrum till närmaste station. Och jag vet inte om det är så att det är Lidingö eller Täby som är Stockholms mest tunnelbaneskeptiska kranskommun. Det är nämligen så att under Sverigeförhandlingen 2016-2017 så var landstinget och Lidingö, de var överens om att en tunnelbana till Lidingö, det skulle kunna vara ett alternativ. Det bor trots allt 50 000 människor på Lidingö. Men då var motkravet från landstinget, det var att i så fall måste Lidingö bygga 8 000 nya bostäder, primärt lägenheter, och helst inom en radie av 1 kilometer från centrum. Det här motsvarar väl ungefär en befolkningsökning på 20 000 personer. Och det här var oacceptabelt för Lidingös politiker. De sa blankt nej, de tyckte att det här skulle förändra Lidingö i grund och botten från en luftig småstad till att bli en förtätad förort. Och på ett sätt så kan jag ju förstå Lidingöborna. Måste alla kranskommuner till Stockholm se ut som Solna till slut? Om vi tar exempel Solna, så har ju Solna snart 9 tunnelbanestationer med utbyggnaden av gul linje. Medan Lidingö har 0. Lidingö har 50 000 och Solna 80 000. Och Lidingö kan inte få en hållplats. Jag tror att Lidingö och Stockholm skulle tjäna på att ha tunnelbana till Lidingö centrum. Men jag är inte heller helt övertygad om att den förtätning som landstinget föreslår faktiskt är önskvärd på den nivån. Och vi ska faktiskt träffa en politiker, lokalpolitiker här på Lidingö, för att se vad han säger i frågan. Jag sitter här med Erik Centerlind som sitter i kommunfullmäktige här på Lidingö. Och du är också uppvuxen på Lidingö. Helt rätt. Ja. Jag ska ställa lite frågor. Till att börja med, varför tror du Lidingöbanan är så pass omtyckt av Lidingöborna själva? Jag tror att det framförallt beror på trafiksituationen på södra ön. Där vi har rätt underdimensionerade vägar i relation till hur många som bor där. Så att framkomligheten i rusning är rätt dålig. Samtidigt så har man Lidingöbanan som går i eget spårreservat, helt avskild från vägen. Förutom trafikövergångarna då. Som är väldigt punktlig och man kan förlita sig på den även i rusningstrafik och komma fram i tid. Så jag tror det är det främsta skälet till att många Lidingöbor uppskattar just Lidingöbanan när man tar sig till jobbet eller in till stan. Mm. Finns det någon slags stolthet, att det är någon historia som är viktig också? Ja, absolut. Den är gammal. Den har varit med en del av Lidingös infrastruktur väldigt länge och en självklar hörnsten, så att det är säkert bidragande. Och sen så tror jag många Lidingöbor även uppskattar att man åker öppet ovanför marken och kan njuta av Lidingös ändå vackra natur. Så det är även saker jag själv uppskattar när jag själv åker Lidingöbanan. Ja. Det här med tunnelbana då. Vi vet att Sverigeförhandlingarna ledde till att ni inte ville ha tunnelbana. Landstinget och staten krävde förtätning, 8 000 nya bostäder. Om landstinget inte hade krävt några bostäder eller att mycket mindre, tror du att det hade blivit tunnelbana till Lidingö då? Jag tror att tongångarna har varit helt annorlunda. För att det var just där man skulle bygga 8 000 bostäder inom 1 kilometers radie från slutstationen som var problemet för många Lidingöbor. Men sen tror jag att det finns många som ändå inte hade ändrat sig på grund av att vi redan nu har gjort väldigt stora investeringar i Lidingöbanan med nya spår. Vi bygger en ny bro med dubbelspår. Vi har upplåtit mark för landstinget där de har byggt spårvagnshallar som ska husera hela spårvagnsarsenalet i innerstan liksom. Även. Så att jag tror att det är väldigt individuellt vad många hade ansett om tunnelbanan i det läget, men jag tror att fler hade varit positiva än vad de var nu. Det här med Spårväg City och sammankopplingen, ser du som Lidingöbo några fördelar med att koppla ihop de här två? Ja, men det gör jag faktiskt. Framförallt så beror det på att väldigt mycket händer i norra Djurgårdsstaden. Man bygger i Rotenområdet, man ska bygga i Loudden, man ska bygga i Valparaiso och södra Värtan. Så att det är nya arbetsplatser som kommer växa fram där jag är säker att Lidingöbo kommer att arbeta. Man arbetar ju ofta utanför ön. Och sen även mycket bostäder som kommer att växa fram där. Så jag tror att det kommer vara många skäl för Lidingöbo att använda
Lidingöbanan och Spårväg City ifall man gör en sån sammankoppling. Så att jag tror att det finns stora fördelar sammankopplingsmässigt. Om du själv fick bestämma då, och utan att några motkrav las, hur skulle du vilja se kollektivtrafiken för Lidingö i framtiden? Framförallt Spårväg City genom Lidingöbanan genom Lidingö centrum. Och sen hade jag velat se mer tvärförbindelser på Lidingö med bussar. För att möjliggöra för framförallt ungdomar att ta sig till våra idrottsanläggningar som ligger på olika delar av ön på ett smidigare sätt utan sina föräldrar. Stort tack för att du ville vara med. Stort tack själv. Ja, som sagt, det här är en svår fråga. Jag är faktiskt kluven själv. Och är det tunnelbana som är framtiden eller ska Lidingöbanan och Spårväg City växa samman? Kommentera gärna nedan om du har några förslag om vad du tycker ska ske med Lidingös kollektivtrafik i framtiden. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Gjorde ni det, klicka gilla-knappen. Prenumerera gärna på min kanal och sprid väldigt gärna den här videon på sociala medier. I nästa film då ska vi åka i Per Albin Hanssons fotspår och åka med det sista fragmentet av Stockholms spårvagnar som blev kvar utanför tullarna. Glöm inte att titta då. Vi ses.